Okej. Så nu har du att göra sen, för vi kommer att ha två videos här, Theo. Det kommer att ha två videos som du får edita. Så får jag bara slänga upp de här sen. Men 4 gold player packs, alltså 88 guldspelare. Vi får se om det är värt det. Vi får se om det är värt det. Börja med första. Ja, det finns risk att det bara blir så här. Har du Ultimate Choice Pack sen också? Okej, ja, men vi bara kör. Det blir hur mycket som helst. Vi kommer göra så här på de här. Ingen över 80 än så länge. Ingen över 80. Är det värt att göra då? Att 380 bara för det. Vi fick gå sakta uppåt. Fattar du vad spelare det är? Då kan du... Ja. Oh! Oh! Nej, Theo! Oh! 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 Nu väcker jag hela grannskapet. En X-factor på det. En X-factor på det. Jajamän! Fy fan! Oh jösses! Ah, vanliga. McDavid. Är ni med? 3, 2, 1. En till Brinka. Aha. Alltså, ja. Han blir ju snabb i alla fall. Och får du upp den där så får du... Ja, det är bättre än Slavin. Alltså, han har ju speed. En kappa den får vi. Han har ju speed. Nej, speed har han. Han har speed. Men det är sjukt. Bara från alla så här under 80. Och så bara boom. Massa silverspelare. Och helvete vad... Det är sjukt vad mycket silverspelare du har. Alltså, det tar ju aldrig slut. Det tar aldrig slut här. Åh, en till eller? En till eller? Vad är det här? Vad är det här? Vad är det här? Skojar du eller? Skojar? Två X-factors? Okej, okay, är du med? Adam Fox, ja men ja, okej, okay, to be fair. Det är bättre. Det är bättre. Kan man få upp han 85 än så länge? Han är faktiskt bra. Han är bra. Han är bra. Han är decent. Det är medium på den. Men sjukt då. Att man, fast det är X-Factors är ju... X-Factors är ju under 70. Men det måste vara ganska hög procents chans att man får X-Factors. Jag har inte fått några X-Factors i vanliga pack typ annars. Alltså det är ju stört. Två stycken. Vi kör en till sån här nu. Vi kör på samma sätt. Nej, då blir det ingenting. Men du har fått en jäkla massa fodder. Du har över alltså 100 spelare nu. Som du kan slänga in i lite packs. Och framförallt göra lite spelare där. Men nu ska vi öppna the best of the best. Best of the best. A choice pack. Black Friday choice pack. Nu får vi se då. Det här kan bli hur bra som helst. Det här kan bli hur bra som helst. Och det kan bli... Så. En digital code, jag vet inte. Oh, en Macar. Det är rätt bra i början. Så. Yes. Landesko. Armia. Vi... kör så det. Hughes kanske går för någonting nu bara för att han har ett specialkort. Är det bara fyra? De man väljer får man inte ta fem då. Zibanejad. Lite sämre chans. De är alltså ruskigt jävla bra de man får från Chen. Alltså du... Digital kod. Köp PS eller Xbox-appen. Okej, okay, det var inga höjdare det. Drysdale har vi där också.
McDavid! Theo! En brain point också. Åh, Nicole med, vad är det för jävla pack eller? Vad har du för jävla... Alltså det är ju stört! Ja, Karlsson, köp det på Elgiganten då. Vad är det här? Och sista då? En tape, så han kommer ju inte ta. Men vad är det för något sjukt? Får du en Mario Lemieux eller Gretzky här, då hade det varit stört. Bounces, sköjer eller? Han har fått två X-Factors, en Milestone Player och McDavid plus ikon. Okej, okay, vad är det för någon då? Nu hör inte jag ljudet. Vem är Holder Winnipeg Jets? Nej! Nej! Jag trodde det var Sällene först. Ah, det är en L, men det är ändå 20-30K. Eller 30K i alla fall. Ljud på fri är jag. Nu, mina damer och herrar, blir det ännu mer. Oj, 25 stycken. Vi ska börja med, jag vill se. Jag ser att du har 115K där uppe. Du får lite mer där också. Hur ser laget ut? Hur kan vi uppgradera det här? Ja, det är stäkt alltså. Det ser bra ut, det jag lovar också. Men vi kan uppgradera det här ännu mer. Är det bra? Vasiljevski och Gibson. Oj. Jocke, vilket lag. Nu kör vi. Och en right wing. Ja, absolut. Vi kan analysera det lite mer själv. För nu öppnar vi mer packs. Och vi ser om vi får något mer. Vi får en team of the week. Jag skickar allt. Kom igen. Fortsätter öppna så här. Alltså när det är 25. Det borde ju vara något liknande alltså. Men det är ingenting än så länge. Men det kan bara slå till. Det är det som är det sjuka. Nej, ingenting. 100 guldspelare. Det är 100 guldspelare här. Nej, ingenting här. Vi bara fortsätter att öppna så här. För det är det som funkar. Åh, där har vi en X-Factor till! Alltså, de är helt sjuka de här! Vad får vi nu då? Vad får vi nu då? Det är ju helt sjukt! Vad får vi? En McKinnon eller? Det här är big win! Det här är big win! Han hade inte McKinnon heller. Här har vi den där till första linan. Så ja! Nu Jocke! Nu Jocke har du ruggigt bra första lina! Oh! Och så får du massa fodder så du kan lämna in till Power Up Collectibles. Här. Så det här. Oj, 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 oj. Och vi har inte ens kommit. Välkommen Anton. Och en 83. Två 83-er. Det är perfekt till det här. De är helt sjuka de här. De är helt sjuka alltså. Så ja. Ja. En bra Jocke. McKinnon, det är han och Eichel som är de bästa du kan få. Ja, och Vertskin är möjligtvis också. De är rightare, men McKinnon är, han är bättre än Eichel alltså. Ja, det beror ju på hur man spelar. Men han eller Vertskin är de bästa rightarna du kan få. Ja, det är helt sjukt. Tur människor. Men att det är så mycket X-Factors i de här. Nej, det är som det är. Men vi kör i alla fall 6 stycken till. Den här gången så testar vi att öppna så här istället. Eftersom vi bara 6. Då kan vi låta tiden gå lite. Jag har ingenting speciellt i första. Ja, Rysaitl i fjärde. Sjuk. Alltså det som är... Oh, ingenting. Det som är, det är... Med de där coinsen, du kan uppgradera alla. Du kommer typ inte behöva ändra någonting i ditt lag. Under hela säsongen. Du har kirrat liksom. Du behöver bara uppgradera alla de här. Ja, de första tre har inte varit någonting här.
Det är det. Jag tror man behöver komma upp i en 20 för att det ska komma de här ett factor. Vi får se. Vi öppnar så här nu. Nej, ingenting. Ah! Men det värsta är, man får inte tag i silverspelaren nu. 180. Nej. Det kanske inte blir någonting. Fan. Sista då. Men det blir fodder i alla fall. Nej. Nej. Det var lite för få. Man måste ha många. Ja, du har haft tur innan. Ja, men du får fodder i alla fall, så kan du uppgradera dina alla X-Factors. Men tack så mycket för att jag fick öppna packsen. Det var synd att det inte blev någonting.